Vi gjorde ett dåligt val. Ett riktigt dåligt val. Vi förlorade. Och vi måste verkligen nu ta till oss diskussionen om hur bygger vi upp, för det är inte om, utan det är hur bygger vi upp vårt parti. Hur skapar vi tillbaka förtroendet? Hur blir vi på allvar? Den här folkrörelsen som inte bara var bra att ha förr. Vilket ansvar har du för valförlusten? Jag ska gå till Ekostudion nu. Jag är partiledare. Ja, klart jag har ansvaret för det här urusla resultatet. En ledare leder i med- och motgång. Nu är det motgång. Då leder jag. Jag samlade ju VU då, vårt verkställande utskott. Och ställde väl egentligen bara en fråga till dem. Vill ni att jag ska gå? Därför att innan jag skulle träffa media och partivännerna den kvällen, så vill man ju veta hur bedömer partiledningen situationen. Och det de sa var väl kanske det självklara, men det kändes också väldigt tydligt vart det skulle gå när de sa nej, vi tycker inte att du ska gå nu. Så var det. Det är fruktansvärt givetvis. Vi hade ju hoppats på att det skulle gå mycket bättre. Mona är en väldigt stark ledare och det är inte valresultatet som säger om hon skulle fortsätta vara ledare eller inte. Partiet är som i chock. Socialdemokraterna har fått sitt sämsta valresultat på nästan 100 år. Väljarna har ratat tanken på en rödgrön regering. Inom Socialdemokraterna vaknar nu urgamla strider mellan partiets falanger. Några är snabba med sin analys. Mona Sahlin har drivit partiet åt fel håll. Dels så handlar det väl om valanalysen som jag ju hoppades skulle få ta en stund, eftersom kanske historiens sämsta resultat någonsin för partiet skulle kräva lite mer än några veckor och för en del några timmar med att ta fram slutsatserna. Men redan då märkte man ju ändå det jag tyckte var lite för enkla svar, som att det bara var det rödgröna. Eller att vi inte hade höjt skatten tillräckligt mycket. Det blev det gamla vanliga. Och det var väl ett tecken också på att många ville gå åt ett lite annat håll. Jag tror att vi behöver backa tillbaka. Vi behöver leta efter de där socialdemokratiska rötterna som bär in i framtiden. Och vi måste vara tydligare och visa att vi är ett parti i opposition mot orättvisor. I ett så brett parti som Socialdemokraterna är så har det alltid funnits en höger- och vänsterskala. Mona Sahlin ska man placera på högersidan. Hon står inte jättelångt till höger, men hon står på högersidan. Hon är har inget emot privatiseringar inom offentlig sektor, en politik som går åt individuell frihet och sådana här saker. Och det uppfattas då mer höger inom Socialdemokraterna. Och vänsterfalangen har alltid stått för den interna kritiken. Så har det sett ut, och det blir en kamp däremellan. Mona Sahlin vet att hon inte är älskad av alla i partiet. Och motståndet mot henne byggdes upp långt före riksdagsvalet. I oktober 2008 tar Mona Sahlin ett historiskt steg. Hon gör klart att Socialdemokraterna ska gå till val som en koalition med Miljöpartiet. Det ena är att bygga upp verkligen en framtidsinriktad och långsiktig samarbete mellan våra två partier.
Ett samarbete som handlar om det kommande decenniet, fram till 2020. Alltså inte bara över nästa mandatperiod. Och den andra målsättningen, det är förstås att efter valet 2010 kunna bilda en koalitionsregering. Det kom väldigt olyckligt tycker jag. Alltså det kom väldigt snabbt på det här beslutet om att tillkännage Socialdemokraterna och Miljöpartiet tillsammans utan Vänsterpartiet. Och det blev på sina håll en reaktion. Ja, det där tyckte jag, det blev ingen bra process. Det kom snabbt på? Ja, alltså vi hade haft en, och det är väl välkänt att det hade varit en lång process utav gemensamt arbete i arbetsgrupper kring olika politiska sakfrågor. Och sen var det ju att ta ställning till när skulle man i så fall tillkännage, om det skulle bli aktuellt, när skulle man tillkännage att vi går till val tillsammans som ett regeringsalternativ. Och när det gjordes då mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet, då kom det väldigt, väldigt oväntat. Oväntat för vem? Ja, för mig till exempel. Jag var själv med när hon var på LOs styrelse och drog det här inför då LOs alla ordförande i de olika förbunden. Och jag tror att hon trodde att hon förankrade en uppgörelse med Miljöpartiet. Men jag tänkte när jag satt där så här att ja, nu tror hon att hon har förankrat det här, men det har hon inte gjort. De här känner sig inte alls liksom committade till något beslut. För de ser det bara som en informationstillfälle. Och sen gick det ju verkligen illa också, för det var liksom ingen som backade upp henne. Och så fick hon byta linje, och det var egentligen, då var hon ju försvagad redan då, att man liksom inte lyckas. Man vill göra en sak, tvingas göra något man inte vill. Några internt var väldigt verbala utåt. Jag tror Marita Ulfskog till exempel var ganska bitsk i sina kommentarer utåt. Det blev i alla fall en intern diskussion där jag uppfattade som att jag bara hade ett val då. Att gå eller ta in Vänsterpartiet. Och jag valde det. Bara 2 månader efter presskonferensen med Miljöpartiet står hon alltså där igen. Men nu finns även Lars Ohly med. För mig som socialdemokratisk partiledare så har det varit helt överskuggande och viktigt att kunna skapa ett både starkt och trovärdigt nytt regeringsalternativ inför valet 2010. Också ett alternativ som verkligen på allvar kan erbjuda nytt hopp om politiska insatser. Vad hade hänt om vi och Miljöpartiet verkligen hade stått på oss? Att inte släppt in Vänsterpartiet. Att jag hade tagit striden internt i partiet och sagt att nej, jag tror på det här, men jag tror inte på Vänsterpartiet. Ja. Och utmanat den debatten då. Vad hade hänt då? Det är inte säkert det hade gått bättre. Det får man ju aldrig veta. Men, hade det varit möjligt? Ja, det är klart det hade varit möjligt. Det är alltid möjligt för en ledare att ställa den där kabinettsfrågan, om man verkligen är beredd att gå. För det måste man vara om man ställer den frågan. Och det kommer jag alltid att ångra, att jag inte prövade det. Det hade hon stått på sig, så tror jag hon haft större chans att få en trovärdigt politiskt alternativ som hade förändrat svensk politik, därför att man hade brutit sönder blockpolitiken. Har de kunnat vinna valet? Kanske. Efter riksdagsvalet sätts en rörelse igång i de partidistrikt som står mer till vänster i Socialdemokraterna. De ringer runt och samlar stöd för att få bort Mona Sahlin. Men de säger inget offentligt. Några av dem sitter i partiets ledning. Det var ju lätt att se att de som hade sagt avgå inte nu, att för dem blev det där nuet allt närmare. Och att de också kände att för att få partiets inriktning att gå i den håll som de ville, så behövdes det också en annan partiledare. Den åsikten kom ju de fram till ganska tidigt. Det började som ett vänsteruppror mot Mona Sahlin. Stödet urholkades nog sakta så att säga, tills att situationen blev ohållbar. Det blev som en nedgående spiral när kritiken började. Det är väldigt svårt att stoppa en sån här kritik i ett parti.
Och hon, även om inte hon hade suttit särskilt länge, så kändes hon ju ganska snart efter valet ganska förbrukad. God kväll och välkomna till Aktuellt, som ikväll börjar med att flera tunga socialdemokrater ser ut att sitta löst. Vilka bör ta konsekvenserna av valförlusten och avgå? Hela partistyrelsen, inklusive Håkan Juholt, bör avgå. Nej, men jag menar, det blir ju, om en person går ut och säger att jag tycker att de ska avgå, så är det ju lätt att det att någon annan hakar på, och så blir det här, uppfattas det som en stor spricka. Vad tror du, kommer Mona Sahlin att överleva den här processen? Alltså, det ser ju just nu tveksamt ut. Det ser ut som om det håller på att rämna faktiskt. Jag talade idag med flera socialdemokrater som normalt alltid ställer sig bakom Mona Sahlin. Men nu sviktar de också, hennes anhängare. Och igår gick det riksdagen sedan. Det är sådana beslut som inte bara kommer, utan det växer ju verkligen fram. Och för mig var det verkligen så att jag satt och klippte håret. Och du vet, sitter man hos hårfrissan och man kan inte göra något annat än att sitta där, och man blundar för någon håller på med håret. Och sen öppnade jag ögonen bara och sa, tänkte, jag sa ju inte, nej, nu går jag. I princip så var det fler som sa så, att om du inte går så kommer vi kanske behöva gå ut och kräva att du gör det. Och ja, den typen av samtal fanns ju. Mona Sahlin avgår som partiledare för Socialdemokraterna. Mitt besked är att när partiet går till extra kongress i mars, så ska det också vara för att välja ny partiordförande. Det är det beskedet som jag har lämnat idag till partiet. Det jag möjligen redan då tyckte var lite pyrt var ju att man var så snabb på att vilja avsätta mig utan att vara riktigt lika tydlig med vad man ville ha. Och det visar väl också historien att man försatt ju partiet liksom i ett dubbelproblematiskt läge. Både att jag lämnade och sen denna märkliga period som uppstod efteråt. Det förlåter väl inte jag riktigt alla. Att man inte hade en tänkbar väg ut och ny partiledare? Ja, att jag fick gå så kom Håkan Juholt, och var det bättre för partiet då? Älgkvarn. Hallå. Hej. Vad ska vi gå till tidningen eller? Vad sa ni? Skriv. Ja. Victor, hänger du på? Ja, då gör vi det. Det brukar inte regna i Oskarshamn. Jag tror det är första gången faktiskt på flera år. Men vi ska gå in här. Han står vid fel ingång. Ingången är där. Vad fan går vi in nu då? Här står ju nyheten och lokalredaktion. Redaktionen öppen. Och det är ju här där vi är bevisligen. Jag kände naturligtvis ansvar. Men jag kände också stora förväntningar och stora förhoppningar. Om att nu skulle det bli ett politiskt ledarskap som talar om visioner, ideologi, värderingar. Som verkligen försöker sätta en politisk dagordning som borgerligheten faktiskt skulle få anpassa sig till. Efter att Mona Sahlin meddelat sin avgång händer två saker. En valberedning tillsätts och hon själv tar bladet från munnen. Hon säger att Socialdemokraterna uppfattas som ett bidragsparti och att väljarna skrämdes bort av partiets skattehöjningar. Löntagarna har inte ställt sig upp som en man och en kvinna och avfärdat jobbskatteavdraget. Då bör vi inte heller göra det. Fastighetsskatten som hyllas av ekonomer, förmögenhetsskatten som många tycker är fördelningspolitiskt rimlig. Men väljarnas dom kunde väl inte bli tydligare. Men talet blir inte den ögonöppnare för det egna partiet som Sahlin hoppas på. Istället väcker hon ilska.
har hon gått till val på en politik hon inte trott på. Många tycker det blivit dags för en mer traditionell socialdemokratisk partiledare. Det fanns en öppning för någon som hade lite mer karismatisk lyskraft och så. Och lite grann tillbaka till fornstora dagar, va? Och någon som står för den klassiska socialdemokratin som den var innan det hemska 80-90-talet kom. Va? Vi har haft kontakt med samtliga ledamöter som satt i valberedningen. Ingen vill prata framför kameran, men flera berättar för oss att man till en början letade efter en partiledare med ministererfarenhet, karisma och internationellt kontaktnät. Jag vill inte och jag tänker inte kandidera till ordförande i Socialdemokratiska partiet. Nej, det är inte jag. Stänger du dörren helt till det här? Ja, jag har försökt att göra det under väldigt lång tid nu. Jag tänker inte ställa upp och kandidera för att bli någon partiledare. Det är det jag säger. Det fanns ingen vilja av de starka krafter i partiet att ta över partiledarskapet och leda partiet. När favoritkandidaterna tackat nej uppstår problem för valberedningen. Återigen är det partidistrikten som drar i trådarna och blockerar varandras kandidater. En anses tillhöra högerfalangen, en annan vänsterfalangen, en tredje förknippas med tidigare valförluster. Vi har just nu en del som både offentligt och inom partiet säger nej, den där vill vi absolut inte ha. Och på det viset gör det oerhört svårt för valberedningen att lägga fram ett förslag som har goda möjligheter att gå igenom. Och det här att man liksom säger nej på det här kategoriska och oförsonliga sättet, det har jag aldrig varit med om tidigare. Vad var det som hände i valberedningen? Och det är så att säga, en av de mest intressanta luckorna just nu i svensk politisk historieskrivning. Vad fan var det som hände? När valberedaren stänger dörren och sägs det till och med låste den. Plockar av folk mobilerna. Ja, jag tänkte det. Jag gjorde väl så. Jag gjorde så. Jag tyckte det var pinsamt. Jag tyckte det var hemskt. Jag tyckte det var jättejobbigt. Pinsamt? Ja, pinsamt. En process för en socialdemokrati som man hade kunnat använda den på ett så bra och viktigt sätt. Men detta gammeldags sätt med att låsa in människor i rum, låtsas att allt är hemligheter, inte berätta någonting utåt. Jag tycker det var hemskt att följa. Det återstår bara några få veckor till partikongressen. Det är i det här läget partivänstern, företrädd av distrikten i Skåne och Blekinge, föreslår Håkan Juholt. Han är riksdagsledamot sedan 16 år tillbaka och ordförande i försvarsutskottet. Men utanför partiet relativt okänd. Jag vet om att det fanns ett antal kandidater kvar. Och jag åkte på en studieresa som ordförande i försvarsutskottet till Afghanistan. Och när jag åkte iväg på den resan så visste jag att jag var en av möjligen två, tre kandidater som de diskuterade kring. Men jag var ganska övertygad om att det skulle bli någon annan. Så därför blev jag faktiskt förvånad att de hade kommit fram till att föreslå mig. Det var nog rätt många som blev förvånade över att det var han som var kandidaten. Och hade man haft någon slags rådslag om detta så hade kanske resultatet blivit lite annorlunda. Men det här var väl en valberedning som på ett eller annat sätt bestämdes för att nu sätter vi ner foten, va? Sluta tjafsa. Och då blir det Juholt. Och det berodde ju också på att de olika andra falangerna som hade andra kandidater inte riktigt förstod att det skulle gå så här fort. Och dessutom inte klarade av att hitta en gemensam kandidat. Klockan 13 är presskonferens. Det är jättespännande. Det ska bli spännande att höra vad förslaget är. Men inga kommentarer. Tack. Vi är öppen för att diskutera de namn som och de som valberedningen föreslår. Ifrån Kalmar så finns det naturligtvis ett stöd. Är inte det här någon slags vänsterklubb? Det vet jag inte. Vi kunde i alla fall försöka hålla er på den här sidan. Att ni backar lite grann. Ja, jag hade sagt så här att jag vill inte. Jag vill inte. Det finns så många bra kandidater. Jag har inte förberett mig för att vara ordförande för Socialdemokraterna. Jag har inte planerat mitt liv på det sättet. Men jag är en erfaren politiker. Jag har många år i riksdagen. Jag har varit ordförande på väldigt många nivåer. Jag kan leda en församling på det sättet. Jag är trygg ideologisk.
så kommer ni till mig och ställer frågan, då kommer ni få ett ja. Ja! Well, I won't back down. No, I won't back down. You can stand me up at the gates of hell, but I won't back down. Tack alla. Jag är stolt, jag är ödmjuk, jag är glad och jag är tacksam över detta förtroende. Och beskedet är, we won't back down. Tack ska ni ha. No, I won't back down. Han har ingenting i bagaget så att säga. Han har inte en massa saker som har målats upp. Det var väldigt tyst om skandaler och annat som eventuellt han skulle ha. Så att han kan ju också starta från en ganska blank utgångspunkt och leverera politik och åsikter. Och det blir den här nystarten som vi har väntat på. Det blir väldigt bra. Det blir bra. Ja, vi behöver en nystart nu och det kommer vi att få. När skolkoncerner och vårdbolag delar ut skattebetalarnas pengar till sina ägare istället för att använda dem till en lärarlön, en vårdanställd som kan hålla en gammal i handen som är rädd att ha ont eller till ett besök i simhallen. Detta är inte vad vi socialdemokrater vilja. Socialdemokrati är att slippa oroa sig över att du har valt fel skola till dina barn. Det är att veta att alla skolor håller högsta kvalitet, att lärarna är de bästa möjliga och att ditt barn inte sorteras eller hålls tillbaka i sin utveckling. Socialdemokrati är att veta att vi har, ja, vad skönt det är att applådera. Ja, det ligger några sådana tillfällen till framför kan jag säga. Se det som ett löfte, och löftena skolar vi i svika, så är vi socialdemokrater. Jag tyckte det var ett väldigt befriande tal, befriande. Och det här släpper loss en kraft i socialdemokratin och startar en debatt i samhället som kommer att, tror jag, skjuta hela det politiska klimatet och späcka på vänster. Vi behöver det här. Det var väldigt bra. Det var ju en vänstersväng på något sätt med Juholt. Han lyfte frågor som var lite, liksom hade en klassisk vänsterprofil. Och barnfattigdom, ja, privatiseringar och så vidare. De var så uppfyllda av att den här människan hade en retorisk förmåga som förde tillbaka dem till lägerelden kring Olof Palmes dagar. Va? Så det tror jag, det var mycket skäl att han upplevde som en annorlunda än de här stockholmarna som man har haft år ut och år innan. Så Håkan, du tar på dig en tuff uppgift och jag önskar dig verkligen all lycka. Men du kan vara säker på, Håkan, att du inte har en aning om vad som väntar. Ett halvår efter valet har Socialdemokraterna en ny partiledare. En kompromisslösning som partiets falanger tycks acceptera. Stridsyxorna är nedgrävda. Det rödgröna samarbetet har avslutats. Och nu sätts mycket hopp till att den nya ledaren ska få opinionssiffrorna att lyfta. Kanske handlade valförlusten inte om någon djupare kris, utan bara fel partiledare. Jag tycker jag nådde ut väldigt bra. Jag tyckte den valberedning som utsåg mig gjorde faktiskt ett bra jobb. Därför de pekade på en politiker som kunde väl det socialdemokratiska partiet och var ideologiskt trygg och pekade ut en ideologisk kurs för socialdemokratin som faktiskt gav opinionsframgångar. Vi var ju uppe kring 37-38% innan mitt fall påbörjades i oktober månad. Så jag fick ju 6 månader prata om värderingar, ideologi, morgondagens Sverige, de här gemensamma förbättringsplanerna som ett samhälle ska stå för. Socialdemokraterna ändrar sig om Libyeninsatsen och går med på förlängning. Socialdemokraternas ledning vill slopa löftet om höjd A-kassa. I Socialdemokraternas så kallade skuggbudget har vållat strid inom partiet ända upp i partiledningen. Han började ju svaja ganska tidigt. Så att säga. Han sa ju, han utlovade saker, men det blev ingenting av det hela.
han ändrade sig vid flera tillfällen. Tack partivänner! Så att man märkte ju ganska tidigt att politiken inte höll. Det var inte så lång tid som det var lugn innan det blev en stort mediedrev mot Håkan Juholt. Och då var det ju omöjligt att bedriva något utvecklingsarbete under sådana omständigheter. Han var ju inte van att ha den här positionen. Han hade inte erfarenheten av att leda en större organisation. Och en av de saker som krävs för att man ska gjort det, att man har lärt sig att delegera, att man har lärt sig att lyssna på vad medarbetarna säger, ha rådgivare som man kan lita på och sådär. Och dessutom lärt sig att jag måste lyssna på dem här, jag kan inte köra helt själv. Han fick ju många råd och tips från läktaren, vad som han gav fan i. Och därför gick det också åt käpprätt. Jag kan säga att jag har gjort detta helt utan uppsåt. Jag har utgått ifrån att jag har gjort rätt. Jag har utgått ifrån att jag har följt de regler som gäller. Och det har jag då inte gjort. Jag har inte tagit del av att reglerna är på ett annat sätt. Det beklagar jag och jag kommer göra allt jag kan för att korrigera det omgående. Nu fick vi egentligen att tro att riksdagen ska betala för din sambos boendekostnader. Jag har utgått ifrån att det är mina kostnader för min bostad. Har du inte en skyldighet som riksdagsledamot att ta reda på vad det är som gäller? Ja, det har jag. Nu måste jag tyvärr gå upp till VU-vännerna igen. Jag önskar er en bra dag. Hej då. Så här i efterhand, vi hade ett VU-möte den fredagen. Satt i sammanträde och så här i efterhand så skulle jag självklart inte ha gått ner oförberedd på en presskonferens och sagt att jag har gjort alla möjliga tänkbara fel och lagt upp huvudet på schavotterna och exponerat struphuvudet för yxorna. Jag skulle självklart ha sagt om några fel har gjorts så ska jag i lugn och ro reda ut det med riksdagsförvaltningen och så kommer jag tillbaka och berätta hur detta är utrett. Du ångrar det? Ja, självklart. Det var naturligtvis fel av mig att oförberedd åka ner till en presskonferens och ställa mig och säga att jag gjort alla möjliga tänkbara fel. Och så visade jag att jag kanske inte ens hade gjort det. Jag hade inte fakta om vad som gällde för dessa hyror. Så. Ni har mig runt omkring er hela tiden. Jag försöker svara på frågor hela tiden. Men nu pågår det också en förundersökning. Så det är väldigt viktigt att den får vara färdig innan jag kommenterar det. Är det här, kallar du det här drev eller vad? Nej, verkligen inte. Du är väldigt missförstådd. Nej, jag tycker inte att jag är speciellt missförstådd. Det finns, Elvis spelas ju någonstans. Är det jag som spelar Elvis? Vem är det som spelar Elvis? Med tanke på de erfarenheterna vi har från Mona Sahlin och andra så tror jag att det blir ett för jobbigt lass för honom och det kommer att vara till nackdel för det socialdemokratiska partiet om han sitter kvar. Så jag är väldigt ledsen för det här. Men jag tror inte att det finns förutsättningar för Håkan att återskapa förtroendet som ledare för det socialdemokratiska partiet. Och att folk i allmänhet tycker att så här gör man inte. Nu är jag sosse i grunden men inte någon måtta får det väl ändå vara. Hur tycker du att han, de här senaste grejerna, hur har du reagerat på dem? Ja, vad ska man reagera? Alla gör ju dumheter. Mer eller mindre. Och nu har han väl gjort ganska stor tabbe så då får det väl vara. Får han stå för det då? Tycker du att han ska avgå? Ja, det tycker jag. Då förstod jag att du satte igång en ryktespridning kring mig som var helt befängd. Det kom ut rykten om att det hade gjorts internrevisioner av mig och många olika saker som inte stämde för 5 öre. Det spelade ingen roll om det dementerades, det levde. Man gick igenom alla mina reseräkningar, jag tror det var över 700 reseräkningar. Och jag hade visst frågetecken på 2 av 700, det är en fantastisk hög rätt procent. Ändå så var det helsidor om mina bluffar med reseräkningarna. Och en reseräkning var ju sent återlämnad hyrbil var ju absolut ingenting. Så det blev... Naturligtvis var det många som ville komma åt mig. Och jag träffade någon journalist som sa vi blev ju matade med än den ena och än den andra uppgiften om dig. Och det var ju bara att ta emot dem.
Juholt har nu varit partiledare i 7 månader. På partihögkvarteret på Sveavägen i Stockholm avlöser krismötena varandra. Opinionssiffrorna är på väg ner. I det här skedet väljer partiets ledning att träffas utan Håkan Juholt. Det kan alla förstå, i den situation som var just då så var vi oroade och funderade över hur vi på bästa sätt kunde utgöra ett stöd för partiordförande. Det var det handlade om. Varför var ni inte med själv? Därför att det här inte var ett VU-möte, därför att det var några stycken som tyckte att det var viktigt att vi fick en chans att diskutera hur kan vi på bästa sätt hjälpa partiordförande och stötta honom i den här situationen som är. För det var väldigt turbulent och väldigt svårt för honom i ett mediedrev som måste ha varit fruktansvärt för honom att gå igenom. Hade det inte varit naturligt att han var med då, om ni ville stötta honom? Vi såg till att vi träffade honom och han fick det stöd som han, tror jag, behövde. Mm. Och åtminstone erbjudande om det. Nej, men alltså, i oktober så tror jag att Juholt är fortfarande intresserad av att sitta kvar. I hans verklighetsbild just då så är han fortfarande partiledare för Socialdemokraterna. Och han är beredd att ta strid för detta. Och han lyckas också övertyga de flesta i partiledningen i VU att han ska vara kvar. Och han beger sig då ut sen på en turné så att säga, för att vända styrkorna. Och det är det han är bäst på, det vet han ju också. Va? Öga mot öga med väljarna, att få tala politik med väljarna, det är ju hans största styrka. Jag vet att flera av er känner er upprörda och besvikna över mina tillkortakommanden. Jag kommer räta på ryggen. Jag ska göra allt jag kan för att återvinna ert förtroende, medborgarna socialdemokrater. Jag har aldrig trott på att du skulle göra på det sättet. Jo, han har gjort fel på sitt sätt. Men att man... han har gjort fel. Men det jag vill få sagt är att man inte ska fördöma saker. Hej på dig! Ja, vad kul. Hej. Kul att få komma hit. Jag träffade några elever där nere. Du också här. Ja, men personalfesten. Jag tänkte säga, har det hänt någonting? Är det någonting jag inte känner till? Och det innebär att de kommer att fråga bland annat om du har intressant för att varför har du mustasch? Ja. Det kommer på första majmärket nästa år, kommer det vara mustasch? Nej, det kommer det inte vara. Jag har aldrig anlagt den, men jag har heller aldrig börjat ta bort den. Så vill ni ha en riktigt bra mustasch, då finns det bara ett enda råd. Var uthålliga. Odla den som en liten hundvalp. Ta hand om den. Och säkerställ också att ni inte är trendkänsliga. Håll ut. Förr eller senare kommer det bli oerhört inne att ha mustasch. Det är en led i den resa jag gör runt i hela landet. Att ge min bild av vad som hände under denna turbulenta period, men också lyssna in människors förväntningar och förhoppningar på mig, men också på Socialdemokraterna. Jag kommer att leda Socialdemokraterna i valet 2014. Men opinionsstödet bara fortsätter rasa. Snart når partiet ett historiskt bottenrekord på under 25%. Även inom partiets vänsterfalang börjar förtroendet svikta. Av Juholts löften har inte blivit så mycket praktisk politik. Jag förstod att det här kommer nog inte att gå. Av den enkla anledningen att då var det ju några väldigt nära som inte kunde uttala förtroende för mig. Och det hade jag väl kunnat leva med. Men det var samtidigt en signal till andra att kunna göra på samma sätt. Och det var också en signal till journalisterna. Ni måste förstå att minsta lilla sak Håkan gör, så finns det alltid någon som är beredd att säga att det är dåligt. Det här kommer att hålla igång helt enkelt. Jag kände det väldigt ensam. Jag kände att varje snyting träffade mig i solarplexus hela tiden. Man behövde inte runda någon, man kom rakt på mig hela tiden.
Men har du förtroende för Håkan Juholt? Jag har ju väldigt starkt förtroende för de ledamöter i VU som satt under en hel dag och resonerade om de här frågorna tillsammans med Håkan Juholt. Och det beslut de fattar, det har jag förtroende för. Så att jag det var har inte ingen svar annan på åsikt. Min fråga, jo, om det, du har förtroende för Håkan jag Juholt. Jag sitter ju inte i den positionen att jag ska bedöma detta. Utan när VU gör ett sånt viktigt beslut, då tycker jag det känns tryggt för mig. Då kan jag lita på att de har gjort det genomtänkt. Det var flera som själva ville bli ordförande. Det var flera som tyckte att jag var helt totalt oduglig. Det var flera som inte tyckte om den politiska kurs jag hade valt. Så det var många olika sammanfallande intressen samt att jag var utsedd på ett ganska svagt mandat. Den här Juholtsperioden kan ju... Det den har gjort är att han på något sätt har fått bära skulden för mycket av de problem som socialdemokratin har. Det blev liksom en slags korsfästelse som gjorde att man kunde dumpa av sin ångest, va, på den här grabben, va, från Kalmar län. Delvis välförtjänt kan man säga, men det sa man om Jesus också. Men om han hade skött sina kort bättre hade han inte hamnat på korset. Jag ska bara ta mig fram. Vad handlar mötet om idag, tycker du? Jag har inga kommentarer till det. Men var är vi någonstans? Jag var i dörren. Har Håkan Juholt förtroende i VU? Diskutera inte, det är ju det som diskuteras. Vad är lösningen framåt för att vi ska komma tillbaka till banan? Kommer Håkan Juholt att vara partiledare efter dagens VU-möte? Ja, men det är ju det som ska diskuteras. Till slut har inte ens partiets verkställande utskott tillräckligt förtroende för Juholt. Men han får ett löfte att själv få avgöra när och hur det ska offentliggöras. Hallå. Heter du Adam? Och du har fina vantar på dig. Och du blir inte rädd när jag kommer och sätter mig med mustaschen heller. Nej. Och så har du Laban där. Ja, här i centrala Oskarshamn på Flanaden så valde jag att avgå som ordförande för Socialdemokraterna. Men framförallt så vill jag att alla de journalister och fotografer som så länge hade velat vara nära mig, att de skulle få vara nära mig i min egen hemstad. Mot den här bakgrunden lämnar jag med omedelbar verkan uppdraget som ordförande för Socialdemokraterna. Jag vill inte stå i vägen för den nystart som både socialdemokratin och Sverige nu så innerligt väl behöver. Socialdemokraterna, det är inget parti som väljer statsminister en för varje årtionde. Men jag är övertygad om att det kommer att visa sig att i dessa tider utav fallande partiledare ja, jag tänker naturligtvis bara på mig. Vad tänkte ni på? Vad tänkte ni på? Så tror jag det är en ganska god regel att inte byta partiledare för varje årtionde. Det är mannen som också fick ta över under ännu mer dramatiska omständigheter. Ja, jag menar, när Per Albin faktiskt dog så stod man ju där då, så när man, vem ska nu bli? Och så var det ju, då var det ju stridigheter också. Det fanns olika naturliga kandidater och Tage Erlander var ju rätt så otippad faktiskt. Bara 1,5 år efter valet söker Socialdemokraterna sin tredje partiledare för mandatperioden. Vi är i ett exceptionellt läge nu där vi behöver hitta en process som leder oss framåt och utåt och där vi på bästa sätt kan få möjlighet att forma en stark socialdemokrati. Det krisläge som partiet befann sig i efter valet har förvärrats. Nu handlar allt om att få stopp på blodflödet. Men Sveriges största parti har fortsatt samma problem. Hitta någon lämplig som vill. Det är ju att när socialdemokratin ska hitta en partiledare så har de drygt 100 personer som de har
skickat in i riksdagen. Ingen av dessa anses duga bli partiledare. Hur är ett parti konstruerat som inte klarar av att av någon av de 100 främsta lyfta in också några personer som kan vara partiledare? Hur ser du på situationen? Ja, det är en svår situation för Socialdemokraterna. Den här gången vill partiet inte upprepa fiaskot med en valberedning. För att undvika falangstrider får verkställande utskottet ansvaret. Nu gäller det att hitta en ledare som hela partiet kan stå bakom. Det var ett fantastiskt gott samarbete, öppet, jag ska säga helt fritt från stridigheter, utan där alla verkligen insåg stundens allvar. Och ja, det växte fram en väldigt stark känsla oss emellan att vi ska göra vårt allra bästa för att verkligen se till att vi kan presentera ett förslag på en partiordförande som kommer att vara den samlande kraft som vi ju då behövde så väl. Så det blev på något sätt en pragmatisk lösning. Alltså. En väldigt försiktig lösning. Inget vågspel här, ingen Mona Sahlin, ingen Håkan Juholt, inga sådana utfärder så att säga. Utan nu fick det bli något väldigt tryggt. Beslutar den socialdemokratiska partistyrelsen att med acklamation välja Stefan Löfven till ordförande för det socialdemokratiska partiet. Ja! Nu jobbar vi tillsammans. Nu riktar vi blickarna mot framtiden. Han är svetsaren från norrländska Sunnersta som gjort karriär till toppen av metallfacket. En riktig arbetare. Löfven får något av en smekmånad. Striderna i partiet läggs på hyllan. Nu ska en ny bild byggas av politikern och statsmannen som har kontakter bland världens ledare. Löfvens första resor går till Paris, Berlin och London. Labour går framåt i Storbritannien, vi går framåt i Sverige. François Hollande vinner valet i Frankrike, och vi ser att i tyska delstatsvalen så vinner SPD flera delstatsval på raken. Så det är någonting som håller på att hända här. Welcome to London. Thank you very much. Really great to see you. Well, I think there are common challenges that we face across Europe. Common challenges around our economy, common challenges around how we get jobs and growth, something I know that Stefan has been emphasizing in his time as leader of the Swedish Social Democrats. To welcome the new leader of the Swedish Social Democrats, Stefan Löfven. The sun is rising, as I said, at a meeting yesterday on European social democracy after a long period of darkness. Thank you. We need to cooperate. Yes. Det första halvåret med Löfven hände politiskt nästan ingenting. Det är som hela partiet sitter still i båten. Men byggandet av statsmannen verkar funka. Opinionsmätningar visar att förtroendet för Löfven är betydligt större än det varit för Sahlin och Juholt. Efter den här turbulensen så vill ju också partiet alltså hitta en väg framåt självfallet till enighet och styrka och göra det vi ska göra. Driva och utveckla politik för samhällets bästa, för alla människors bästa, det är vår uppgift. Så att det jag pekar på ansvaret som jag har, vilken som är uppgiften, och att vi kommer aldrig komma någon vart om inte vi uppnår en enighet. Det är klart att vi har ju gått tillbaks i valresultatet ett antal val, och det i sig skapar ingen bra grogrund. Det blir en besvikelse och
och förhoppningar om något annat och så vidare. Och i det så kan naturligtvis olika åsiktsriktningar komma upp. Men jag tycker ju att olikheten är en tillgång. Och det ger oss många olika perspektiv. Men sen gäller det också att samla sig till beslut och säga nu är det här som gäller. I april 2013 är det dags för partikongress. Och Löfvens första politiska strid mellan höger och vänster i partiet. Frågan om vinster i välfärden. Stefan Löfven har gjort klart att han inte vill se något stopp för vinstuttag. Men flera partidistrikt driver frågan hårt. Och därför är det väldigt viktigt för mig som person, som medborgare och som socialdemokrat att kunna säga när vi går ut härifrån att jag och mitt parti, Socialdemokraterna, är emot vinstintresset. Det blir nattmanglingar bakom stängda dörrar mellan partistyrelsen och distriktens ombud. Vad säger du om de som vill ha ett ordentligt förbud mot vinster i välfärden? Ja, det är ju en diskussion vi har i eftermiddag. Jag har respekt för den demokratiska ordningen vi har i vårt parti. Så att jag vill inte föregå den diskussionen. Men du är inte principiellt mot att man kan ta ut vinster? Jag ställer mig naturligtvis till fullo bakom det förslag som partistyrelsen lämnar fram. Allt annat vore konstigt. Vi var väl färdiga runt 1:15. Kom ni någon vart? Nej. Nu har vi ett val av en partisekreterare här. Hur långt har ni kommit i förhandlingarna när det gäller de som vill se ett förbud för vinster? Jag har inga förhandlingar. Hur långt är ni beredda att kompromissa? Nu ska vi välja en partisekreterare. Så vi diskuterar massor av frågor. En kongress består av så många frågor så det är hur mycket som helst att diskutera. Men vi hade ett sammanträde med en annan man här. Vad tog han vägen? Den här kongressen kommer inte att låta Stefan Löfven förlora en sån stor viktig fråga. För det vore att desavouera honom. Man kommer att hitta en bra kompromiss. Jag är övertygad om. Hur kan du vara så säker på det? Därför att jag har varit aktiv i det här partiet i 40 år. Svår fråga är det här att lösa ut när det gäller vinster i välfärden? Nej, det fixar vi. Vi fixar det. Det är ingen dramatik att man samlas på kongress och diskuterar viktiga frågor och har olika uppfattningar. Jag tror det sker i alla partier, det sker i vårt parti, så det är ingen fara. Och visst nås en kompromiss. Bara ett förslag. Bifaller kongressen det förslaget? Svar ja. Partiet väljer att skärpa kraven på företagen och vill att kommuner ska kunna stoppa nya friskolor. Det blir inget vinstförbud, men partiledaren är inte helt nöjd med den öppna debatten. Jag mötte till och med Löfven och han sa ju då, det var på kongressfesten, bra jobbat, bra förhandlat, skickligt gjort, men gör inte om det. Och då var han ganska liksom vänlig så där, men sen så när vi hade pratat någon halv minut till så liksom sänkte han tonläget och spände liksom ögonen i mig och så sa han nu får nog ändå du bestämma dig för om vi ska vinna valet eller inte. Och sen gick han. Och det där får man väl ändå tolka som att liksom, ja, kongressen var en möjlighet att, så att säga, skärpa kritiken men nu ska vi så att säga nu ska man underordna sig och i det debatten ska så att säga ta paus. Nej, det är fel. Jag har aldrig sagt så. Jag har aldrig uttryckt mig så. Utan det jag säger till oavsett vem som pratar, jag tänker inte kommentera enskilda personer, men oavsett vem jag pratar med så är det också så. Det är viktigt att ha en delaktighet och skapa diskussion och sen få in så många perspektiv som någonsin är möjligt. När vi sen har fattat beslut, då måste jag också, om jag inte fick rätt i alla frågor, så måste jag acceptera. Nu är det här beslutet som gäller. Om han säger vad han vill ha, så gör partiet det. Alltså behovet av att hålla ihop är så enormt mycket större nu. Och insikten om att man kan inte utmana väljarna på hur många områden som helst. Så får vi väl se om det var rätt analys att göra. Men att Stefan fick med sig det han ville på partikongressen. Så är det. Var har då Löfven gått politiskt? På många sätt i den riktning Mona Sahlin pekade ut när hon avgick. Partiet följer Sahlins råd att inte gå till val på impopulära skattehöjningar för medelklassen som fastighetsskatt och förmögenhetsskatt. Och när det gäller jobbskatteavdraget lovar Löfven att det i stort kommer ligga kvar om Socialdemokraterna vinner valet. Man kan säga att den här strategin som hon då
mejslade ut när hon hade avgått, kan man säga. Den är ju den som den sittande partiledaren kör. Och dessutom rätt övertydligt. Va? Det finns ju en rädsla från misslyckandet 2010, när man var tydlig på vissa punkter, fastighetsskatt och så vidare. Att man är väldigt ängslig för att säga något som är impopulärt. Utan man har en ganska liksom försiktig hållning. En tråkig mittfåra på något sätt. Var man ganska nära alliansen. Man håller med alliansen i väldigt mycket. Hur kommer det sig då att många människor uppfattar det på det sättet? Att det inte är så stora skillnader mellan Socialdemokraterna och Moderaterna idag? Ja, det, ibland blir det så att det blir som ett självspelande piano. Man hör alla prata om det. Men det är tydliga skillnaderna under valrörelsen. Så jag är helt övertygad också att valrörelsen kommer att tydliggöra detta. För där har vi en skillnad i uppfattning om hur Sverige faktiskt ska se ut. Vi bygger vårt stenhårt på alla människors lika värde. Och det måste få uttryck i vårt samhälle. Och det är bland annat jobben för alla. Det är skolan för alla och den välfärd som är tillgänglig för alla och som ger trygghet. Har det varit viktigt då att samtidigt inte skrämma bort medelklassen med höjd fastighetsskatt eller förmögenhetsskatt? I ett socialdemokratiskt framtidsprojekt så ska ju, vi vill ju att alla ska känna att här har jag en plats, här har jag en framtid, en bra framtid. Så det här är den röda gruppen? Ja. Som har röris idag? Man har verkligen valt bort en del liksom kontroversiella frågor. Som exempel det här med liksom att återställa jobbskatteavdraget. Man ska inte ta ifrån personer pengar de har vant sig att ha och så vidare. Så man har ju valt lite grann att inte stöta sig med olika väljargrupper. Det är ett kallt kalkylerande om att var finns väljarna, där ska vi vara också. Så att säga. Och det gör vi att vi har två stora medelklasspartier nu som slåss om makt. Det är ju ingen regering som tillträder och tittar, oj vad gjorde den förra, nu ska vi ta bort alla de besluten så ska vi börja från noll. Och vi får ju börja i den verklighet vi faktiskt har här och nu. Men vi är noga med att vi kommer att ha ett större skatteuttag därför att vi har höga ambitioner på välfärdssamhället. I det här årets riksdagsval väljer Socialdemokraterna att gå till val själva, utan någon rödgrön allians. Löfven vill vänta med att ge besked om vilka partier som ska ingå i hans regering till efter valet. Han öppnar till och med för att samarbeta med ett borgerligt parti. Trots det slipper han den öppna kritik som Mona Sahlin fick när hon valde samarbetet med Miljöpartiet. Kära vänner! Precis som vi har samlats här idag behöver nu socialdemokratin samla Sverige. Finns det de i ditt parti som idag säger att på samma sätt som man sa till Sahlin att du måste ta med Vänsterpartiet Nej. I ditt samarbete eller i din regering? Nej, jag har inte hört någon som säger det. Utan nu är det viktigt att vi bildar en socialdemokratisk ledd regering. Det är det som gäller nu. Ingen inre kritik? Nej, jag har inte hört någon sån, nej. Varför är då vänsterfalangen inom partiet ganska tyst idag? Det är för att de fortfarande ligger hemma och försöker vila upp sig efter ett antal förskräckliga krascher på vägen. De skiter i blåskåpet 2010 när de tvingade på Mona Sahlin Vänsterpartiet. Och därmed kan man nog säga förorsakade en valförlust. Och de skaffade sig och partiet en partiledare som inte hade en sån speciellt lyckad period. Det har gått 4 år sedan förra riksdagsvalet och 3 partiledare har hunnit avlösa varandra. Men är det ett enat parti som nu går till val med en tydlig politisk linje? Ett parti som enats om sin identitet? Jag tycker att det är väldigt oklart vad Socialdemokraterna vill. Man måste kunna se som väljare
en ny identitet till den identitet Socialdemokraterna vill ha under de kommande 10 åren. Om de förlorar valet så är det ju ingen tvekan, då är det liksom 12 år utanför makten. Det kommer att bli oerhört jobbigt för Socialdemokraterna. Då får du renovera hela partiet, en hel ny generation måste till. Då tror jag att då är det en öppen fråga igen om vem som ska vara den ledande kraften i partiet. Och det kommer nog säkert att leda fram till rätt hetsk debatt, tror jag, mellan olika, inte 2 falanger utan säkert 10 upphöjt till 10 falanger. Jag är lite orolig för om mitt fall för med sig att morgondagens politiker i alla partier måste riskminimera, släta ut och inte våga pröva det nya, inte våga prata om sina visioner, vad man vill. Ja, du ser det. Det är ju fantastiskt löpsel. Hur skulle ditt parti hantera ännu en valförlust? Ja, nu går jag inte och tänker på det. Så gör inte det? Nej, utan det är, man måste bestämma sig här uppe. Och jag har gjort det att det är så att väljarna, det är de som avgör, ja. Men man måste också bestämma sig. Man kan inte gå och tänka, ja, det kanske blir si, det kanske blir så. Utan nu är det valvinst vi kör på. Och då, när man väl har bestämt sig för det, då är det det som gäller. Det är inte så att socialdemokratin är utsedd av Gud till att alltid regera. Och den insikten har väl äntligen så att säga landat i partiet. Och man står verkligen bakom Stefan, vilka steg han än tar. Så är det nu. Den 6 juni blir det fest. Dagen när sommarens portar öppnas med glädje och kärlek till alla. En blågul heldag med Liljefors, Rickard Söderberg, Loreen, Darin och många fler. Följ firandet och allt runt omkring Sveriges nationaldag. Fredag klockan 20. Epan. Här utspelade sig matchernas match, det får jag säga. Tillbaka på platsen där det skrevs svensk fotbollshistoria. Mild spelar variant. Där kommer vi med bollen från Håkan Mild. Och... bra variant. En match som innehöll allt. Det är min tur att få avgöra. Det är min tur nu. Thomas var väldigt klara. Jag tror det var vänster faktiskt. Jag tror det var det. Ja, jag tror det var det. Ja, Bronshjältarna, del 2, på tisdag i ettan. Nu sparkar Barnkanalen igång sommarlov. Malin, Rejäl och Alex tar världen till oss. Allt kan hända. Varje dag, hela sommaren. Sommarlov rullar igång på måndag i Barnkanalen. Varför hiva hantlar och skivstänger när man kan lyfta atlasstenar stora som kvarnhjul, välta enorma traktordäck eller släpa ett helt tåg? Vardagsmat för Sveriges starkaste man. Nytt för Kalle. Hej, jag heter Kalle och jag tycker väldigt mycket om träning. Och därför kommer jag här programmet att handla om det. Jag är 32 år gammal, men det har inte alltid varit. Här till exempel är jag 11 med min syrra, min morsa och min brorsa. Och här är jag med min pappa i Riddarhyttan där jag föddes. Här är jag 20 år gammal. Det var någonstans här jag kom på att jag ville börja träna. Att kroppen är till för att röra på sig. Här är min fru Britta. Hej. Hej. Här är min son Glenn. Tjena Glenn. Han bor hos oss varannan vecka. Tanken är att jag ska testa 8 olika träningsformer. 8 olika utmaningar kan man säga. Jag skriver ut dem på en lista här. En i varje program. Smart va? Vissa av de här jag astappat på, men vissa är jag faktiskt helt livrädd för. Allt kommer att filmas av det här glada gänget. Hej! Hej, hej! Grejen är så här, jag vill visa er att kroppen klarar mycket mer än man tror. Att det är härligt när det är jobbigt och att träning tillhör alla, inte bara de där tråkmånsarna i snabba glansiga tights. Det här är Svett och etikett.
En stor del av min identitet är att jag är stark. Jag tror att det är därför jag tränar så mycket. För att jag är bra på det liksom. Men för att försvara all den tid jag spenderar på gymmet så brukar jag säga att jag tränar för att stark, det är bra att vara i verkliga livet. Det kan man ha nytta av. Men om man funderar lite på det, hur vettigt är det att kunna frontböja 120 kilo? När ska jag ha användning av det liksom? Ja, här har jag precis gjort det. Frontböjt alltså. Men det finns människor som inte håller på med sån här gymträning som du och jag. De tävlar ju att vara bondstarka. Deras grej är att lyfta tunga, otympliga saker. Det kallas strongman. Är det kanske sån här träning man kan ha nytta av i verkliga livet? Men hur starka är de egentligen? Och hur stark är jag? Alltså egentligen. I det här programmet ska jag testa hur det är att träna som Sveriges starkaste hen. Och så ska jag sätta hela min identitet på spel och tävla i en strongman-tävling som heter Novemberlyftet i Arvidsjaur. Jag är på väg till Norrköping. Jag ska träffa Johannes Årsjö som är Sveriges starkaste man. Jag tänkte fråga honom hur det är att vara stark som en björn och så ska han hjälpa mig att träna inför den här starka man-tävlingen som jag ska vara med i. Johannes är något så jävulst stark. Han har vunnit titeln Sveriges starkaste man 5 år i rad och i fjol blev han världens 8:e starkaste man. Han kan marklyfta 400 kilo och dra en jumbojet med bara kroppen. Och jag som skryter om att jag är starkast av alla på jobbet. Jag börjar bli lite snurrig. Kan vi stanna? Du är snurrig? Ja, lite snurrig. Ska vi sätta ner? Ja, gärna. Tanken är ju att vi ska göra det till en strongman då. Ja, spännande. Så vi börjar med att äta mycket. Vi behöver lägga på oss några kilo, tror jag. Ja. Jag äter nästan alltid med var tredje timme, vilket gör att jag har en bra jämn förbränning. Jag menar, jag väger 150 kilo så jag har rätt stor ämnesomsättning då. Man får anpassa lite intaget efter hur stor man är med då. Okej. Ja, du kallar inte äta, du kallar det intag. Ja, det kan man kalla det. Jag tänker att jag har som ett mål i livet som är att bli så stark som möjligt. Och för att jag tänker att det är bra att vara så stark som möjligt. Är det det? Alltså alla har ju absolut nytta av att träna och de momenten och de grenarna jag utövar. Det skulle jag kunna uppmana alla att pröva på, fast kanske inte i samma belastning och samma påfrestning. För det jag håller på med är extremt då. Jag ligger på gränsen till att kroppen ska gå sönder då. Just det. Men det är däremot i särklass det absolut bästa sättet för att bygga en bra allround-styrka för precis vem som helst. Simon 5 år eller Agda 95 år. Är det här gymmet? Ja, vi börjar närma oss. Jag ska inte mörda dig, utan... Det känns så lite svårt. Nej! Välkommen till grottan! Jag vet inte hur den har hamnat här faktiskt. Nej, så här ser det inte ut på mitt gym. Och antagligen inte ditt heller. Det här ser mer ut som att det ska spelas in en serbisk splatterfilm. Och det säger som en komplimang. Här finns det ingen relaxavdelning eller spinningsal. Här är allt gjort för att vara tungt och lyftas.